jag jobbar som fastighetsmäklare på Svensk Fastighetsförmedling här i Piteå. Jag tänkte få visa dig runt i några delar av det här fantastiska huset som bjuder på något utöver det vanliga. Välkommen in! Huset, som tidigare varit en församlingsgård, har en total yta på 430 kvadrat. Nu befinner vi oss i den tidigare samlingssalen, som idag är ombyggd och rymmer både det här fantastiska allrummet, ett sovrum och en walk-in-closet. Här till vänster är det även öppnat upp mot det exklusiva köket. Och här finns även en hel del historia kvar. Bland annat så har de här fantastiska fönstren bevarats och den handgjorda orgeln har sin givna plats. Sakristian. Men som ni ser så är även denna ombyggd och utgör idag ett exklusivt badrum som rymmer både dubbla duschar och bad. Hej! Kom ner hit! Här på nedre plan finns ytterligare en entré. Här finns också flera spännande rum, som till exempel det här fina allrummet med öppen spis. Här finns också en musikstudio, ett hobbyrum och flera fina sovrum, varav ett med eget pantrykök. Hej då och tack för att du kom! Glöm inte att gå in på svenskfast.se och läsa mer om detta fantastiska ställe och många andra spännande boendealternativ. Vi ses!